Välkomna till del 2 för Lapplandsleden, där vi nu lämnar Gränssjön. Har ni inte sett del 1 så tycker jag absolut ni ska göra det. Det är en fantastisk vandring där vi går i strålande högsommarväder på högfjället. Där vi nu lämnar Gränssjön. Kan rekommendera den lilla campingen. Stuga kostade i alla fall vid det här tillfället kostade 550 spänn. Och där har vi haft en vilodag nu. Idag ser det lite tuffare ut. Ser ut som att vi kommer gå rätt mycket i skog. Beskrivs som våt och sumpigt till en början. Och en kontinuerlig ökning liksom, som man går uppåt och uppåt. Vad kan man säga? Jo, det här är ju juli 2025 och det har rullat in en riktigt hög ryggvärme här över Norrland. Så igår gick vi över 30 och idag går vi över 30 och det är faktiskt en gul varning utfärdad för värme. Vilket man då bör tänka på om man har barn och gamlingar. Så att, jag vet inte, jag och Millan kanske börjar klassa in på gamlingar snart. Så att vi ska försöka klara det här, men vi behöver gå 2 mil idag. Så för att vårt schema ska funka. Så förhoppningsvis så ska vi greja det. Kanske måste bada lite och sånt där på vägen. Och så gäller det att tänka på Ira då, våran hund som är med. Att hon får tillräckligt med kyla. Jag är mer orolig för henne än för oss faktiskt. Så men det här blir spännande. Se hur det går. Vi har kommit iväg nu, städat stugan och allting. Och den är 7:30. Jag bedömer, jag tror att vi har en sån här temperatur, en sån här liten temperaturdroppe. Men skitbra för övrigt. Man ser både högsta temperaturen och lägsta temperaturen. Och den stod redan på 19. Så att nu är vi på väg över 20 här. Det är säkert 20 ute, det var 19 i stugan. Så det kommer att bli varmt. Ja, det ska man ha respekt för. Taktiken vi hade på högfjället var ju att stoppa snö vid nacken och mössan liksom och låta det bara droppa ner.
Jag tror att det kommer dröja om vi ens kommer att gå på några snöfält idag. Det får vi se. Ja, men som sagt var, välkommen till del 2. Så får vi se hur mycket vi filmar här när vi går i skogen. Ja, får man vara observant. Inga parkeringar, ingenting. Utan helt plötsligt bara en blå skylt så man inte är sin egen zon och bara knallar vidare på vägen. Så nu viker vi av in i skogen. Nu börjar vi ledig vandring efter ganska mycket väg. Ja, vi kämpar på här i värmen kan jag säga. Temperaturen visade 36 grader. Men då ligger den ju ofta i solen kan jag tänka mig. Men det säger lite grann och det fläktar inte mycket. Så riktigt tungt det här nu. Och så blir man orolig för Ira och Millan har det tungt också. Så att, ja. Så kolla hur det är med Vena här när hon kommer. Hur går det? Jo. Ställer sig i skuggan. Ja. Ja, det är fruktansvärt. Jag sa det att den här droppen visade 36 grader. Ja. Och vattnet har vi druckit upp nu så vi har halvliter i min ryggsäck där. Ja, det ser som en liten bäck där. Ja, det är den jag har sagt. Ja. Så att, ja, det är bara att kämpa på egentligen. Men det här var nog inte riktigt det vi såg framför oss. Sommar såg vi framför oss, men inte 30 grader i sommar. Så, 20, kanske 23. Ja, precis. Och att det fläktar. Broms. Det är fruktansvärt mycket mygg och broms. Och bromsarna är absolut värst alltså. De biter en som man blöder.
Den tar ju alltså köttstycken. Ja, nej. Det är helt enkelt bara försöka kämpa på. Inte så mycket annat att välja på. Vi har gått kanske 6-7 kilometer. Så vi har i alla fall 1,5 mil kvar. Så det är en bit. Ja, nöden har ingen lag, så den här lösningen försökte få till är tarpen. Så ja, går väl sådär, men vi har faktiskt lite skugga. Så att ja, i alla fall lite här. Ja, vi får plats, alla tre får plats i skuggan. Så att, ja, det är brutalt kan jag säga. Så att det här är, vi hittade en liten bäck, ganska dåligt vatten, så vi filtrerar det här. Men ja, vi försöker få i oss lite, vad är det, brunch blir det va? Vad är klockan då? Typ. Ja, den är faktiskt 11. Av den här fantastiska tältplatsen som är precis bredvid bron flyter ju Jocken fram här. Jag vet inte vad den heter. Om du kan se det på kartan sen så kan jag skriva in det. Jättebra tältplats. Men här tänkte vi faktiskt bada. Det är så fruktansvärt varmt. Så gå i och bada. Så där. Det där var skönt. Nu har vi badat. Oj, oj, oj. Säkert 18 grader i den här Jocken. Och 30 grader uppe, men man kunde ligga i och bara njuta. Det där var riktigt grymt kan jag säga. Riktigt, riktigt härligt. Så ja, nu är vi lite fräschare. Se hur länge det varar med tanke på den här sjuka värmen. Men det där var fantastiskt och så vacker plats. Och vilken tältplats liksom. Här är det ju en grym tältplats. Vid den här fina vattendraget alltså. Ja, men vi går väl vidare in i björkskogen bland bromsen. Och sträckan här mellan Gränssjön och Ottnickstugan är inte mycket att skriva hem om. Så kan jag ju säga. Utan det
vinterled största delen. Ganska, ja, känns inte som de har lagt ut det spångar eller det ligger brädor liksom utlagda huller om buller, men det är ingen som har spikat upp. Här är helt klart en av de sämsta delarna av Lapplandsleden. Lite synd för den här fjällgården, Valdo, hette den så? Valdo fjällgården. Såg ut att vara jättefin, men det är för kort. Den låg väldigt fint också, men det är för kort sträcka. Utan vi måste helt enkelt klippa fram till Ottnickstugan. Men ja, det är svårt när det blir som djungel nästan att gå i. Nu är det bara att kämpa på. Vi har sett att vi kommer komma till en bro. Och där kommer vi ta paus. Vem vet, kanske blir ett bad till, man vet aldrig. Så nu är det bara att kämpa på här i värmen. Då är det nästa morgon här. Jag kommer inte ihåg vilken dag i ordningen. Om det är 8:e eller 9:e dagen. Ja, lite oklart. Men vi kämpade oss genom skogen där igår. Helt värdelös vandring om jag ska vara helt ärlig. Från den här fantastiska badplatsen förbi den här gården. Så var det egentligen bara en transportsträcka. Det är inte roligt alls. Stigen är knappt märkbar liksom. Men kommer till den här Ottnickstugan. Där har vi tältat. Och nu håller vi på och plockar ihop och fixar och röjer och donar här. Så vi har haft 2 andra grabbar. Här är en fiskarkille och en vandrare som går Gröna bandet i etapper där. Så att det var trevligt att sitta och prata lite. Vi kom i säng ganska tidigt och så sovit bra. Och nu är klockan 8:30, lite sent egentligen, tyvärr. Men det är också, man får bort kondensen ifrån tältet, så det är en fördel. Men ja, nu strävar vi att komma iväg ganska snart här. Plocka ner det sista och sen dra. Så tror jag att det blir en finare vandring idag och en ännu finare vandring imorgon. Så det ser vi verkligen fram emot. Nu vi bär av mot, tror det sig, Tjockelestugan eller någonting liknande där. Ja, är underbart. Lika varmt redan. Så det är bara att kämpa i värmen. Då har vi lämnat stugan, Ottnickstugan. Går över Vojmån. Ser väldigt fin ut faktiskt. Det är väldigt bra fiske här tydligen. Även om många nu säger att det går liksom inte fiska på dagen här, så det är flera som ger upp. Det är bara på natten och kvällen. Och då får man bara sitta i en stuga i solen och glo. Men ingen jättebra badplats. Så ja, vi ger oss vidare. Ja, och vi kör ju nu myggnäten för att få lite där från framförallt bromsen. Det är ju helt sjukt alltså. Så hård tryck med mygg och knott och broms. Har verkligen vaknat till nu när det har blivit så här varmt. You want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. You miss the ones you know. I'll be here, hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's
river's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're. River's gonna cry when you're gone. Hoping you would stay, but I've always known that you would go and find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, to feel the wind and watch the river run. And the sun would always shine when we sat there, you and I. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. Hur går det, Milla? Det går tungt. Ja, Alltså det är 30 grader varmt. ja, det är brutalt. Alltså. Fläktar väldigt lite också. Ingen vind och så alla flyger. Ja, jag håller med dig. Det är riktigt tungt. Och lite vattenbrist konstant liksom. Ja, det är vad det är, men det här var man inte riktigt förberedd på faktiskt. Mentalt heller. Så, ja. Hey, I heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just leave it all behind. River's gonna cry when you're Då gone. börjar vi nedstigningen från berget ner mot Remdalen. Tror man säger så. Och vad jag har förstått så är det en dal bestående av så här sandåsar, remmar. Som man kan gå uppe på. Och det ska vara, ja, enligt vad folk säger, lättvandrat. Men nu kommer det nog vara en ganska besvärlig vandring ner dit. Brant kommer det vara om man tittar på höjdkurvor och så. Så jag tänker att förhoppningsvis, om ingenting intressant händer på vägen ner, vilket är svårt att se, så är väl nästa steg att man går på en bro, tror jag, över en jock, och sen är man uppe på de här remmarna och går. Jag tror att de är flera kilometer. Jag tror att det är 7-8 kilometer på de där man går. Så det ser lite, har jag sett fram emot faktiskt. Nu gör jag inte lika mycket när det är så här varmt. Så då går man ju ganska oskyddat där uppe, antar jag. Ja, men så där. Det var uppe på de här rem, om man nu kallar det, åsarna. Och på väg mot Tjockelestugan. Det ska vara 8 kilometer då. Det var inte så mycket att filma där nere. Vi gick förbi gamla kåtor och renvaktarstuga och sådär. Det var väldigt fint belägna. Så det var ju häftigt. Men inte så mycket mer än det. Så vi kämpar på den här värmen. Hade en liten jock här precis bredvid där vi tog en liten paus. Käkade lite ölkorv och Ira passar på att bada och vi försöker kyla oss så mycket det går liksom. Och Lapplandsleden gått samman, säger man väl, med Norgefararleden. Så här är gamla leder. Folk har gått sedan lång tid tillbaka och utfört handel med varandra. Det är häftigt. Vandra lite grann i historiens fotspår. Undrar vad de gjorde när det var så här varmt. Om de bara
Vi skjuter på den där marknaden, eller vi skjuter på det. Hur det gick till. Eller gav de sig ut i den här världen. Här är cykeln som man måste filma. Det måste vara ett tjänstefel som videokreatör och inte filma den här. Jag tror alla har gjort det som vi har sett härifrån i alla fall. Men den har nog stått här ett tag. Det här får du nog problem med om du ska försöka cykla iväg med. Ja, så är det lite rangligt. Ja, det är underbart att ta ett doppas. Jag har precis passat på att bada i den här fina lilla jocken här. Super nice alltså. Jag blir lika glad varje gång jag badar. Man går där svinvarmt och man bara, vad är det här? Och sen bara tar man sig ett dopp. Det är underbart. Den här var inte lika djup. Men jättefin liksom. Jag kan visa. Här på den sidan. Och precis där satte jag mig. Ja, kan det vara en halv meter, 60 centimeter kanske. Och bara satt och gonade mig. Ja, riktigt fint. Då är vi framme med de här Tjockolostugorna. Och stugan det är en bastu. Där kan man inte sova och det hade vi hört redan från vandrare igår. Än så länge verkar vi vara själva här. Så vi har tagit en tältplats bredvid älven ganska nära där och försöker få lite skugga. Så nu håller vi på att organisera med det och bara göra ordning allting med tältet. Så ska vi försöka käka någonting. Det blir nog mos med
tunnbröd på så här, det är det ju inte. Sån här burritosbröd liksom. Så ja, det är väl tanken. Så får vi se. Och lite ölkorv till det där. Och sen blir det tidig natt. Det är tanken. Och det är så roligt, jag vet inte om det går att se Ira där. Hon vill bara in i tältet hela tiden. Hon älskar in i det tältet. Längst ner och så bara få lägga sig och sova. Fri från alla myggor och flugor. Hon älskar det. Nu ligger hon vid termacellen där. Så ja men vacker plats. Gamla stugor. 2 stycken. Och det går att vara i dem, men de är inte så roliga liksom. Och där är den nyaste stugan då. Jättefina, 2 separata rum där. Men solen har ju legat på hela dagen. Så det är helt ogörligt att sova där. Det går inte. Hej Ira. Hej Camilla. Hej. Sitter och skriver i gästboken. Ja, jag försöker. Den är ganska fullklottrad. Oj, den Det är där. inte mycket kvar. Nej, precis. Men vi skriver någonting i alla fall. Fin stuga men väldigt, väldigt varm. Kolla vilken utsikt liksom. Helt sanslöst. Ja, här har vi 2 platser och ett litet kök. Så tittar vi i det andra rummet. Här har vi 4 platser. Och fantastisk utsikt. Känns nästan som att huset ligger i älven. Häftigt. Och en spis. Litet kök. Och så har man en övervåning där som är liksom, man kan sova om det behövs. Men den är helt tom. Ja, fin stuga. Och fin plats framförallt. Nu lämnar vi Tjockolostugan. Jag säger det garanterat fel igen. Ja, går längst älven här. Sen kommer vi vika av. Vad heter den? Dörrenpiken eller Dorronpiken. Det här fina berget som ser ut som en hajfena. Får skriva det där för det är ett coolt berg alltså. Så ska vi få gå i den här dalen också som är som en urformad dal. Riktigt häftigt faktiskt. Så ja, den här blir nog en väldigt fin vandring. Och vi har kommit iväg lite tidigare. Klockan är 7:30. Eller ja, 7:30 är den. Så vi gick upp 5:30. Så det tar sin lilla tid alltså. Otroligt mycket kondens i tältet. Så det var inte så konstigt faktiskt. Ja, men jag satt och surrade där igår kväll. Med en gröna bandare kille. Imponerad har de här sina 130 mil, det är respekt alltså. Så
Ja, vad säger man? Nu går vi in i Dörrenskalet med den mäktiga Dörrenpiken där uppe. Ja, det här var en av de stora målen på Lapplandsleden. Att få gå här. Jag älskar såna här urdalar. Jag tycker det är så fint alltså. Så det här är ju riktigt mäktigt. Ja, otroligt fint alltså. Var är vi nu då, Milla? Dörrenstugan. Nybyggd känns den som. Ja, jag tror faktiskt det inre är kvar från den gamla. Och det yttre skalet är. Tror du? Ja, det här ser gammalt. Jaha. Ja, de har alfabetplats på den, så den är inte där kartan var. Nu har vi nästan ingen mat kvar. Vi har en middag kvar om vi skulle behöva. Mm. Och lite extra korv. Mm. Ja. Kör ju såna här, tappar ju ut torrfodret, vad heter det, frystorka i toppetspåsar och sen bara på med varmvatten liksom. Och så får det ligga. Det är smidigt, det funkar väldigt bra. Ira hår. Har en väldigt tung dag idag. Jag har haft låg energi, men jag tror att det beror på att jag sov väldigt, väldigt dåligt och att det är fruktansvärt varmt. Sen har vi dåliga fötter just nu. Ja, verkligen. De mår inte särskilt bra. Nej. Ja, det blir skönt att komma ner till Klimpfjäll. Vi hade sån tur, vi ringde och kollade. De bara, det är fullbokat, men ni har sån tur, jag har precis varit en som har bokat av, så ni kan ta det i rummet. Yes. Det är
så är det Ibland har man ju lite... och så är det en dusch och försöka få bort den här fruktansvärda stanken från de här dojorna som har gått i träsk i 10 dagar. Liksom. Och sen en kall öl alltså. Då kommer det vara finemang. Ja, och en hamburgare. En hamburgare, ja, precis. exakt. Eller något annat gott. Jag vet inte vad de har på menyn. Nej, vi ska nog hitta något. Det som alltid ligger högt upp tycker jag, det är pizza och hamburgare. Det är så. Vad vill du ha? Det är mycket energi. Vad skulle du helst vilja ha, Milan, om vi... Nej, men jag har hamburgare. Ja. Något med kött måste jag ha. Ja. Ja, exakt. Vad vill du dricka till då? Ja, men det är nog en öl också. Ja. Det är gott. Ja, det är nästan oslagbart. Iskall öl. Skulle sitta fint. Det sista... Alltså det har ju varit så varmt de här dagarna. 25-30 grader varmt. Så att Ja. då är det verkligen så här kall dryck. Det är slår det. oslagbart. Och det sista jag vill dricka nu, det är kallt vatten. Ja, det har vi gjort i 10 dagar. Ja, undrar hur mycket liter vatten jag druckit de här 10 dagarna. Alltså. Oj. Ja, men 8 kilometer kvar ska det vara. Så. Ja, vi kämpade oss iväg ner från Dörrenskalet där. Genom, det var 8 kilometer efter vi hade varit i Dörrenstugan där, va? Mm. Så kämpade vi oss ner och vi tittade också på värmen, hur den såg ut. Och den såg ut att fortsätta i flera dagar till. Ja. Så vi har nog på ett moget sätt tagit beslutet att bryta här i Klimpfjäll. Ja. Både för våran skull och även för Iras skull. Framförallt kanske för Iras skull. För att hon kan ju inte välja det själv. Nej. Det är liksom det är vi som drar med henne. Ja, liksom. men precis. Så att vi väljer att stanna här. Och här tog Lapplandsleden slut för oss del 2. Men jag tänker att vi kommer tillbaka så gör vi den där sista. Så har vi gjort hela. Ja, och då kanske man även... Ja, då kanske vi kan göra mot Saxnäs som vi gillar väldigt mycket. Yes. Vi har vandrat mycket runt Saxnäs där på Satsfjället och runt där. Och det gillar vi ju, så att det ska vi nog kunna få till. Men, men när vi åkte iväg på det här för 10 dagar sedan, 11 dagar sedan om man räknar med när vi var i Hemavan. Då hade vi inte, det här var inte det vi trodde vi såg framför oss. Man tänkte så kanske 2022 högst. Ja, då är glada. Bra, liksom. Ja, exakt, de är glada liksom. Och så bara kommer in en, vad kallar de, ryssvärmen bara väller in över Norrland. Spöregnar runt Stockholm och bara väller in värmen här. Så att det har ju faktiskt varit väldigt tufft. Jag tror vi hade 35. Det är den högsta temperaturen vi hade. Ja, det är galet alltså. Och mellan 28 och 30 har det varit, för vi har en sån här tempmätare som vi kan se. Så helt galet. Men en fantastiskt fin led. Jag tycker fortfarande den här sträckan vid Ammerud där efter Lapplandsledens högsta punkt är ju bland det vackraste jag har sett faktiskt. Sen sista dagen idag. Ja, jättefint. Mot Klimpfjäll. Ja, jättefint. Det var också jättefint. Ja, Dörrenskalet där runt. Det var jättefint. Och Tjockelestugorna var ju väldigt vackert belägna där. Jättefint faktiskt. Nere vid älven. Det var maffig älv där. Ja, men kul att ni har kollat och hoppas ni har sett del 1 också. Annars så passar ni på att göra det helt enkelt. Och tack för att ni tittar och skriver och kommenterar. Det tycker vi är superkul. Har du något att tillägga där? Nej, jag tycker bara också alla människor man möter på leden. Ja, bra Milan. Ja, precis. Mycket trevligt. Ja. Alltså, vi har träffat många som vi kanske ändå kommer att hålla kontakt med. Ja, så Fredrik har ju hängde med några dagar där i början. Och sen, vad heter Kurtis och Annika. Ja, exakt. Och sen ett antal gröna bandare som är faktiskt väldigt sociala. Man tror att de bara ska stressa förbi, men de är lite ensamma och övergivna. Så de vill gärna sitta och surra ett tag. Så det är kul. Kul att prata lite ultralätt utrustning och lite annat.
Nej, det var bra Milan. Ja, det var jättetrevligt. Jag som inte är super social blir ju det lite grann när man är ute så här. Fast du är ju social. Ja, Det exakt. kan man inte Jag tycker det säga. är kul när man är ute så här och pratar med folk och möter alla karaktärer liksom. Ja, men tack för att ni har kollat och vi syns i nästa film tänker jag. Hej då. Hej då!